Hej, jag heter Urban Emanuelsson. Jag är biolog, men jag är väldigt intresserad också av historia och arkeologi. Och jag försöker förena de där intressena och ja, det gör jag i den här föreläsningen, liksom i fyra andra föreläsningar som hänger ihop med den här föreläsningen. Det är en föreläsningsserie som berör Blekinges kommuner. Och vi ska nu prata om landskapsutvecklingen i Karlshamns kommun, och då är det speciellt med fokus på de norra delarna av kommunen, så att det blir inte särskilt mycket om kusten i Karlshamn. Det är om ni ska höra om kust, så ska ni framförallt höra på den föreläsningen som handlar om Karlskrona. Bilden här, den första bilden, det är ett område som jag, ett ställe som jag tycker väldigt mycket om. Det är Ire naturreservat. Och Ire, där finns också en natur- och kulturskola som är Karlshamns speciella skola för natur- och kulturstudier. Ire är ett område med väldigt traditionell markanvändning, och det blev aldrig så att det förföll, utan det gick i stort sett direkt från den gamla ägaren till att bli en stiftelse och ett reservat, och som förhoppningsvis för det mesta sköts bra. I sammanhanget också är det så att intill Ire ligger ett annat naturreservat som heter Loberget. Och där finns väldigt mycket naturskog, men det finns också inägomark och där finns en gammal gård. Och de kan vi säga kompletterar varandra. Och dessutom så finns det Ringamåla skogsbete i närheten som också har ett stort värde. De här tre områdena tillsammans, det är oerhört värdefulla att de finns där, och jag tycker bitvis att Blekinge inte har riktigt fattat hur fantastiskt det här är, och man borde marknadsföra det mer och satsa mer resurser här. Det är till och med så att när tyska filmare skulle komma i våren 2020 och göra filmningar om gammalt kulturlandskap som de egentligen hade tänkt göra mest i Tyskland, så var de tvungna att åka hit för att riktigt hitta de miljöerna som nu är borta ur Tyskland. Och då tänkte man på Steneryd i Karlskrona kommun och Ire. Nu blev det ju corona, så det kom inga tyska filmer, men det visar bara vilket internationellt intresse det finns för det här området i åtminstone fackkretsar. Men vi ska börja med att göra en flygning. En drönarflygning. Jag jobbar med drönare för att så att säga både forska själv kring landskap, men också illustrera landskap. Och vi gör nu en flygning med drönare mot väster och flyger över Mjöns dalgång. Och snart så ser vi Mjön och landsvägen som går från norr till söder parallellt med Mjön. Och som ni ser är det väldigt mycket barrskog i de här trakterna. Men vi närmar oss nu Loberget, och det är inägarna på Loberget som syns med, vi ser lite av byggnaderna där. Loberget innehåller både naturskog och traditionellt skötskog och de här byggnaderna, och alltihopa är i ett sammanhang, och det är väldigt värdefullt att precis som i Ire borde alltså naturen och kulturen skötas i ett sammanhang också på Loberget, och blir då en ännu större del av, kan vi säga, hjälper upp Ire också, och det blir stort i ett totalt sammanhang också med Ringamåla skogsbete. Om vi nu ska titta lite på skogsbygderna i norra delen av länet, då i Karlshamns kommun till exempel, så är det väldigt mycket planterad granskog där. Det har gått från ett halvöppet till nästan öppet, ibland ganska förrött skogslandskap, bitvis med ganska mycket löv, till att ha blivit ett grandominerat landskap.
Och vi ser här stenmuren. Och det är ju så att det här finns stenmurar överallt i de här skogarna. Många av dem byggdes på 1800-talet när man, och början på 1900-talet när man delade upp utmarker och skiftade också inägomarker. Så att stenmurar finns här överallt. Men det finns också rösen som har gått längre bak i tiden, som har ofta samband med den kolonisation som skedde här under medeltid och framåt. Det här är inget område med väldigt lång odlingstradition, utan det är från medeltiden och framåt. Och sen har vi en svedjebrukskultur under 1800-talet här. Vi ska se lite på vad som hände egentligen här. Esaias Tegnér, den berömde skalden och biskopen, han kan vi säga sammanfattade orsakerna till den enorma befolkningsökningen som skedde i Sydsverige och inte minst i sådana här skogsbygder med att det var freden, potäterna och vaccinet. Och det har ju i viss mån ifrågasatts av forskning om det verkligen var just de här sakerna som var det viktigaste. Men vi kan hålla oss det tills vidare. Men problemet var, en sak var, hur skulle man få in alla i kyrkan? För folk skulle ju gå i kyrkan. Så att man byggde om och byggde nytt och raserade en hel del gamla medeltidskyrkor. Och så fick vi de här som har kallats för Tegnérlador. Här är ett exempel från Augerum. Men väldigt mycket handlar ju också om hur gör vi för att höja jordbruksproduktionen? Hur ska människorna kunna födas? Torp blev det massor. Och de kallas ofta i antikvariska sammanhang för lägenhetsrest eller lägenhetsbebyggelse. Det är torp. Här är en bit av byggnaderna från ett torp som ligger vid Färskesjön i östra Blekinge. Men det finns mängder med torprester i skogsbygden i Karlshamn. Men det finns i stort sett också i mellanbygd och slättbygd. Men det är fascinerande att se hur mycket människor som har funnits även i de här skogsbygderna. Man bara går på torprest efter torprest, ofta man ute i skogen här. Vi ska köra en liten kort, kan vi säga, markanvändningshistoria enligt, som jag ser det lite. Vi kallar det här för näringsämneshypotesen. Den försöker visa hur näringsämnen som kalium, fosfor, kväve har spelat en väldigt central roll i hur mycket mat man har kunnat få ut ur landskapet. Och i den första rutan, vi tar en kvadratkilometer helt enkelt, och det kan vara ganska god jord då, så kan man säga att 0,1 person per kvadratkilometer kanske kan ha levat på det här landskapet. Om de har haft tillgång till fiske i lite större utsträckning så har det kunnat bo fler. Bilden är från Lenaflodens delta i norra Sibirien. Här är en flicka som tillhör ett folk som fortfarande lever som jägare och fiskare. Och det är oerhört sällsynt idag på jorden att man lever så. Redan för 6000 år sedan så kom det så kallade röjgödslingsjordbrukare. De hade sitt ursprung nere i Anatolien och hade under några tusen år rört sig upp över Balkan, Tyskland, Polen och kom hit till Sverige. Det verkar inte så de kom till de här delarna av norra delen av Karlshamns kommun. Jordbruket hamnade längre söderut i kusttrakterna och utvecklades. Men under 1700-1800-talet när det var brist på mark så började man också med röjgödslingsodling. Alltså man högg ner träna, brände av, odlade i askan och sen fick man flytta till ett nytt område igen. Den här sortens kultur, den alltså dök upp och fick liksom ett extra uppsving under en period med mycket folk och runt om mark. Bilden här är från Iiro Järefelts tavla Sved, och det är väl nästan den finska nationalmålningen kan man nästan säga. För att svedjebrukskulturen i Finland spelade
stor roll för, kan vi säga, Finlands jordbrukskolonisering. Och det var ju ett gemensamt land, Sverige och Finland, på 1600-talet. Och då var det, hade vi en kung som hette Karl den IX. Han var en hårding för övrigt. Han stimulerade finska svedjebrukare att flytta bland annat till Dalarna och Värmland. Så att jag återkommer till Karl den IX och svedjebrukskulturen i Värmland senare i det här föredraget. Så att det har funnits sån här, kan vi säga, tillfällig odling där man går runt i skogen och breder av en yta och sen måste gå vidare. Och det som Ire snarare representerar, som vi kommer att prata om lite närmare, det är jordbrukare med fasta åkrar som gödslas med naturgödsel eller liknande. Det vill säga ett jordbruk som fick riktig fart egentligen, tror man, först för 1000 år sedan. Kanske går bak till bronsåldern i viss mån. Men där man hade fasta åkrar, de gödslades med kreatursgödsel främst. Och att man fick ihop mycket kreatursgödsel, det berodde på att man dels stallade vintertid djuren, dels hade de, tog in dem i foller nattetid eller i hus på natten även när de sommarbetade. Och då fick man ihop en hel del gödsel och det kunde alltså läggas på åkern. Ire är ett exempel på ett område där det fanns sånt här utmarksbete. Där det fanns inägomark med mycket slåtterängar och hamlade träd. Det vill säga man beskar träna för att få löv till djuren. Och det här systemet som skulle kunna ge mat till alltså 50 personer på den där kvadratkilometern. Den är jättesvårt idag att hitta områden i Sverige där man verkligen kan förstå hur det fungerar. Och där är Ire, Loberget och Ringamåla skogsbete ett jättefint exempel. Under 1800-talet, så på de flesta håll men dock inte Ire, så gick man över till vallodling som gjorde att man plockade in kväve från luften via baljväxter. Och man tog vara på urinen mycket noggrannare genom att suga upp urinen i stallarna med hjälp av torv eller halm. Och i stora gårdar ibland hade man urinbrunnar. Det kom liksom inte till Ira, det där systemet, men det slog igenom på väldigt många områden. Och höjde produktionen, så är vi uppe i nu 200 personer. Sista biten visar ett modernt jordbruk som bygger på konstgödsel, mekanisering, fossil energi in i systemet och så vidare. Och olika växtskyddskemikalier. Och då kan man få ihop mat till 300 personer. Det blev ju naturligtvis aldrig av i Karlshamns norra kommun att det här blev i stor skala. Utan istället kom man, de åkrar som finns på en del håll, de sköts visserligen kanske med moderna principer. Men det som händer framför allt på många ställen i mellanbygden och skogsbygden, det är att jordbruket koncentreras till små ytor. Och alla ängar och alla utmarksbeten och hedmarker och vad det nu är, alltihopa kan användas till tämligen modern skogsbruk. Så nere i Sydskåne eller på Själland, där blir hela kvadratkilometern en enda stor åker, kan man säga. I norra Karlshamns kommun blev 97% av alltihopa kommersiell skog. Så det blev olika utfall av det där att man kunde rationalisera jordbruket väldigt kraftigt. Det här rödgödslingsjordbruket och det första gödslingsjordbruket, det är faktiskt problematiskt än idag att förstå hur det gick till. Och forskning pågår där och vi hittar odlingsrester i en del trakter och de kan ofta vara överlagrade varandra. Men vi hittar, kanske säga, gravmonumentet i lite större skala, som här Glömslövs backar i Skåne. Och riktigt, det finns argument som säger att de kan inte haft mycket till
förflytta gödsel. Och det finns också argument för att få ihop sådant starkt samhälle så måste man nog flytta gödsel. Så att det är fortfarande en ganska öppen fråga när det gäller tiden innan årtusen, hur det gick till. Brånebränning kallas det ju i Blekinge, det som det här svedjebruket som återigen Iro Järefelts tavla visar här. Och potatis var ett jätteviktig gröda efterhand under 1800-talet i den här brånebränningen. Den födde ju mycket mer människor, men den gynnade också ett väldigt bränneri, att man gjorde brännvin helt enkelt. Och vilket inte var socialt helt lyckat att man fick igång ett sånt omfattande superi. När vi går ut i de här skogarna så kan man, där det har upphört sån här, kan vi säga, rödgödslingsbränning, men också upphört ängsbruk, det som finns i Yre, så kan man hitta fragmentariska spår från olika tider. Och den här är ett intressant spår strax innanför Skånegränsen, en hålväg som går fram i skogen som visar att under mycket lång tid har man transporterat sig här. Och det kan vara svårt många gånger att försöka få ihop med hjälp av lantmäterikartor med spår i landskap att förstå hur olika tiders faktiskt kulturlandskap fungerar. Men som ni ser idag är det granplantering där. Lite principerna för hur det här med rödgödslingsodling har gått till ska jag gå lite djupare in på. Den vänstra bilden här visar Örups almskog när almsjukan hade drabbat skogen för ungefär 40 år sedan. Och det var första stället i Sverige där almsjukan kom. Träna föll, dog, det kom, sprutade upp små almar som sen i sin tur har dött igen när de har blivit över en viss ålder. Så att, och det finns ett enstaka träd som verkar vara resistent som klarat den här almsjukan. Länge fanns det bland arkeologer den uppfattningen att det kanske var så att det inte var almsjuka, utan det var när människan röjde under den tidigaste delen av bondestenålderns stora ytor så dog ju naturligtvis mycket alm och man beskar väldigt mycket alm för att få lövfoder. Den där hypotesen har man nog övergett lite och man är nog med rätt inne på att det var faktiskt en trädsjukdom som drabbade landskapet. Men kanske var det gav chansen för jordbrukarna att på ett lättare sätt börja kunna odla upp med rödgödslingsodling landskapet. I bilden nere till höger så ser vi en princip som lite förklarar varför, eller försöker förklara åtminstone varför, hur rödgödslingsodlingen går till. Här har vi ett träd som suger upp kväve, fosfor, kalium, bygger in det i rötter, bygger in det i kronan. Och så ramlar det av löv, ramlar av smågrenar, det dör rötter och det cirkulerar på så här. Ganska stora mängder närsalter som cirkulerar över ett år på det där sättet. Då kan man gå in i ett sådant system, vilket man har till exempel historiska belägg för att man gjorde i östra Nordamerika i samband när man har de första dokumentationerna hur den urbefolkningen där odlade på 1600-talet till exempel. Och då ringbarkar man träet. Det fortsätter att frigöras närsalter genom att rötterna dör ännu mer. Det ramlar av mer grenar och tillför närsalter. Men det som upphör, det är pumpen som pumpar upp närsalterna i träet. Och plötsligt så blir det ett ordentligt överskott på kväve, fosfor och kalium här. Utan kan vi säga ogräs som direkt kan hugga här för att det är inne i en skog. Utan kanske för mycket vilda djur som ska beta här för att de är normalt är det rätt små populationer i en sån här tätskog. Så kan man så en gröda och få väldigt fina skördar.
Det där har ju faktiskt testats på 1950-talet i Dravedskog i Danmark, som visade då att det här är ett framgångsrikt sätt att odla. Och då använder man alltså inte primärt elden. Men man tror att man måste gå över och använda elden åtminstone andra gången man försöker göra det här, för att det blir så mycket småträn och det blir så mycket ris. Så att elden har säkert varit inblandad en hel del vid rödgödslingsodling. Jag har faktiskt forskat på rödgödslingsodling lite, och det är ganska kul. Det kan man inte göra i Sverige idag. Det finns inte något sånt genuint sånt kvar. Men även om det är andra klimatiska förhållanden, så finns det kvar ett så kallat miombojordbruk i Tanzania och angränsande länder. Det håller också på att försvinna. Och jag tillsammans med några kamrater fick forskningsmedel för att dokumentera och förstå hur det här, kan vi säga, försvinnande jordbruket egentligen fungerade. För här finns det bitar i det som kan ha också stort värde för framtida markanvändning och att kunna ha en större matsäkerhet. Så vi fick pengar och vi hade varit i de här områdena. Vi har jobbat med andra saker i Tanzania. Och sen åkte vi ner för att hitta det perfekta området där vi skulle forska. Ja, det var liksom inte riktigt bra där och det var inte riktigt bra där. Och en dag så rusar det ut en höna på vägen framför bilen. Och jag hann inte bromsa, så jag körde över hönan. Och ut kom en fly förbannad tant. Skällde ut mig. Jag förstod inte riktigt vad hon sa, men jag förstod att hon var. Jag var väldigt irriterad när jag kört på hönan. Så snabbt fram med plånboken och plockade väl fram. Det var väl något ordentligt överpris för den här hönan. Så tanten blev jätteglad, bjöd hem oss. Och det visade sig att just den här byn hade ett fungerande miombojordbruk. Och det här är hennes två döttrar. Den ena har väl har barn med sig. Jag vet inte om den andra har ett barn bak där. Men här håller de på med svedjebruk faktiskt i centrala Tanzania, i Mikumi-trakten. Så att här fick vi en hel del insikter. Men naturligtvis går de ju inte att översätta direkt till det historiska brånebruket eller äldre typer av svedjebruk. Men det är spännande att se i alla fall. Också i den här historien, och när vi liksom frågar oss hur har människantalet ökat eller minskat, så är det inte alltid så att det har bara gått framåt. Utan ibland har människans odlingar och människantalet drabbats väldigt hårt. Och länge kände man ju till att böldpest drabbade Sverige i mitten på 1300-talet och fick en kraftig befolkningsminskning. Och vi kan se detta i pollendiagram, där man tar upp pollen från en sjöbotten eller från en myr och kan se att odlingsväxtantalet, mängderna, minskar medan då skogsträna ökar. Men det fanns också ett problem med att vi har liksom någon sorts minskning också på 500-talet. Och ganska nyligen så har bland svenska forskare kunnat visa att det har att göra med vulkanutbrott. Man har både dratt fram El Salvador och Island i sammanhanget, och det brukar bli nya fynd för varje år. Så jag kan väl säga att jag är uppdaterad totalt på vilka vulkanutbrott som anses de mest skyldiga. Men 536 så skriver en antikförfattare: det året skedde ett ytterst märkligt under. Hela det året lyste nämligen solen som månen utan strålglans, liksom nästan i ständig eklips, med matt sken och inte som den brukade. Från den stund detta fenomen visade sig utsattes människorna alltid för krig, svält och andra dödliga gissel. Justinianus härskade då på 10:e året. Och det finns många skildringar av detta, om man tror till och med, och det har framförts av Bo Gräslund, svensk
arkeolog att detta kan vara bakgrunden till sagan om Fimbulvintern. Men som sagt, vi vet också att på stora delar av Europa så minskade odlingen, också skogen rykte fram, och det har säkert drabbat bitar av Karlshamns kommun också, den här nedgången. Men det är frågan om hur mycket egentligen det fanns folk i de norra delarna vid den tiden. Den här bilden är från Thomas Perssons bok om bronsålder i Blekinge. Och den visar också att den gröna linjen som är i princip högsta kustlinjen, alltså under den linjen, söder om den, så har havet svallat ur moränerna, placerat väldigt fina sediment i dalgångarna och gjort de bergsryggar däremellan ganska fattiga. Norr om den gränsen där det inte blev det här utsvallandet och att där vi har fått de här finsedimenten, där verkar det inte ha funnits några förhistoriska bygder före medeltiden. Man kan nog ändå säga att ju mer vi forskar och ju mer det blir noggranna utgrävningar här och var, så görs det lite sensationella fynd. Inte minst så vet vi borta i östligaste Blekinge att ovanför högsta kustlinjen finns det ett område kring Lösungsjön bland annat med så kallade fossila åkrar som kan vara bitvis ganska gamla. Man kan hitta liksom ofta kanske i gränsområdet mellan den där bygden och icke-bygden, så kan man hitta låga rösen, svåra att se i skogen. Den här bilden är från Rysberget. Och det är då frågan om, ibland har det visat sig att det är åkrar och röjrösen som har övergivits i samband med 500-talets befolkningskris. Och här är en bild från en väldigt fin gård i Halland. Jag skulle vilja säga att det är ju lite av motsvarigheten till Ire. Men de har mera resurser där i Halland. Det här heter Äskhult. Och i Äskhult så har man kunnat visa hur gamla åkrar antagligen så övergavs när landskapet drabbades på 500-talet. De har aldrig sen blivit omförda till medeltidsåkrar, utan det har förblivit en betesmark. Vi tar oss nu lite väster om Karlshamns kommun, hoppar över Olofströms kommun och flyger nu in i Skåne till ett gammalt naturreservat där med väldigt stora träd där mycket av det här blåste omkull i någon av de här stora stormarna för några årtionden sedan. Det heter Nyteboda. Och här ser man lite av, jag har kunnat konstatera att här kan man se hur granen kommer in på 1700-talet efter svedjebruk. Och lite av samma har det antagligen varit i Karlshamns kommun. Numera vet vi dock att det har funnits väldigt spridd gran tidigare i Blekinge, men som en underordnad träd, som kan säga sällsynt träd i vissa sammanhang. Den här bilden visar lite av den äldre järnframställningen i Sydsverige, och där ser vi framförallt i gränsområdet Skåne, Halland, Småland har vi haft ett sånt område också strax norr om Blekinge, men också strax norr om Karlshamns kommun. Och här från Leif Stenholms avhandling så kan vi se lite rester av järnframställning i även Karlshamns kommuns trakt. Så att järnframställning där man har använt sig av myrmalm
och Sjömalm har spelat roll. Och det var ju viktigt för den tidiga odlingen i de här trakterna. Vi kommer då tillbaka till det här med jordbrukare med fasta gödslade åkrar. Och här är en principbild som bara ska liksom försöka ändå få oss att förstå hur det har gått till. De gula minusytorna här i kvadratkilometern, det är alltså ytor som har haft äng eller betesmark. Och därför flyttas då närsalterna med hjälp av kreaturens gödsel in i den fasta åkern. Och där åker ut en hel del och försvinner bara bort som urlakning. Men det här är principen. Så då får man med tiden lite bättre förhållande på inägomarken och utarmar i viss mån utmarken successivt. Och den här bilden är från så kallade Ystad-projektet som drevs nere i Ystad för några årtionden sen, som försöker illustrera hur en sån här vikingatida by med fasta gödslade åkrar kunde ligga i ett sånt här mera savannartat landskap. Riktigt så öppet blev det nog aldrig i Karlshamns kommun och kring Ire. Men nu går vi lite in och tittar på Ire och Loberget. Så här fint ser det ut och intressant med hamlade träd som sköts fortfarande. Och det här är en bit av Josef som var den sista ägaren här. Han tyckte speciellt om, det här är Josefs askäng, för att asken ger mycket löv. Och här kommer nog lite grundvatten fram på det här stället. Så här blir det fin produktion av lövhö men också av gräshö. Så här fanns en väldigt fint. Sen fanns det lite magrare ytor. Och sen ska man inte tro att all den här ängen till exempel i Ire hela tiden har varit äng. Utan här har små åkrar rört sig runt. Så när man tycker att ängen börjar bli väldigt mossbelupen, då har man odlat upp den där ytan. Och så har man tagit nya tag efter att han varit odlat. Och så har det blivit äng igen. Korna spelar som sagt jättestor roll i de här systemen. Att forsla hem närsalter från utmarkerna. Nu är det här ganska moderna kor på bilden. Men i Ringamåla skogsbete som ligger nära Loberget, där har vi fortfarande också traditionella djur av den så kallade Ringamåla-stammen kvar. Och här har vi en sån Ringamåla-ko. De är med och sköter faktiskt Ire idag. Finns på några andra naturreservat. Ganska små, spensliga kor. Kan klara sig väldigt fint i tuff terräng. Man kan ju också fråga sig, men hur har det gått alla de djur och växter som faktiskt gynnas av det här traditionella skogsbetet och av ängslottern? Var fanns de en gång? Ja, jag ska inte gå djupt in på det, men det verkar vara så att vi har långt tillbaka i historien haft många stora betesdjur. Deras betande och nedbrytande av trän och grenar har format ett närmast hagmarkslandskap, dock utan människans hjälp. Och sen vet vi att människan antagligen har varit med och utrota, och också klimatiska variationer har gjort att de här arterna har minskat successivt. Det är ganska kul i Blekinge och Karlshamns kommun att se att vi har en av de där arterna bland deras bästa populationer i världen. Det är på Eriksberg där man har fört in Vicent och också håller på att föda upp fler och fler Vicenter. Så här kan man lite, när man åker runt här i Safariparken, så kan man så att säga uppleva, för att det är så stort som man upplever det inte riktigt som en park utan som ett skogsområde med betande djur. Här har vi då Vicenter som antagligen spelat roll innan vi fick kon och häst och getter och får att forma det här betesmarkslandskapet som har funnits till exempel i Ira och finns kvar. Men en annan art som antagligen spelade ännu större roll och som är utdöd, det är uroxen. Men det är ändå anmodern till
våra kor. Och där finns ett besvärlig lucka mellan, i historien mellan de sista vicenterna, uroxarna, till de första korna i svensk historia. Så antagligen har många arter, växter och djur fått återinvandra efter att vi har fått tillbaka ett sånt här hagmarkslandskap. Och så här kan delar av Eriksberg se ut. Här är väldigt kargt område på Eriksberg, den här biten med mycket lavbevuxna hällmarker. Men här i liknande områden går också vicenter runt och betar, plus en massa andra djur också. Så här kan en sån här löväng se ut som har varit centralt för brukandet under, låt säga, från medeltiden och fram till ända fram till för några årtionden sedan i Yre, men ofta kanske 100 år tidigare försvann på många håll. Och nu ska vi ta en liten flygbild över Yre. Vi lyfter nu och i bakgrunden så ser vi naturskolan till höger, och till vänster såg vi det hus som har inrätts med den sista ägaren Josefs tillhörigheter, fast han bodde i ett annat hus. Och det ska vi, här ser vi lite översikt över ängarna med slotter och med hamlade träd. Och här bodde Josef i det huset som finns på bild här. Och här ser vi lite av Josefs askäng, där alltså den bästa slotterängen ur Josefs synpunkt fanns. Här är då, panorerar vi över lite, vi börjar komma ut i utmarken också, för och det är lite tätare med trä där. Och där är det ganska besvärligt att få tillräckligt mycket skötsel för att den ska hållas i det halvöppna skicket som var när det var traditionellt skött. Så man har nog lyckats lite bättre med inägomarken här än fortfarande med utmarken. Och här har vi askängen igen. Och sen var det mycket gärdsgårdar har man behövt ha. Det har varit ett väldigt gärdsgårdsbyggande med trägärdsgårdar i såna här trakter. Här är också en konstnärlig framställning av Josefs askäng och gärdsgårdar. Och här har vi gården vid Loberget. Och det är återigen så att jag tycker att det är verkligen på tiden att man tar tag i den gården från myndigheternas sida. Att man formerar en riktigt fin helhet av Yre, Loberget och Ringamåla skogsbete. Och här ska vi göra en liten flygning igen. Vi är nu vid Mion och flyger över den. Och strax så... Det var alltså en viktig kommunikationsled upp mot Småland, och vi kan ana Mion, en rätt stor sjö långt bort i bilden, men då är vi uppe i Småland. Men här ser vi lite av Lobergets inägomarker. Och strax så flyger vi förhoppningsvis ut över de ganska stora skogsmarkerna som finns bakom gården i Loberget. Och här är det intressant, för här går man från öppen inägomark och gården till en historiskt skött lövskog. Och längre bort man kommer, ju mer blir skogen ganska opåverkad eller svagare påverkad. Och vi har en hel del barrträd och en hel del växt- och djurarter som behöver ganska opåverkad skog. Men runt om i det här så hittar man alltid kärdalar, kan hitta rester av kol, man har producerat kol. Och det är svårt att se den här bilden, men längre bort så vidtar då det här halvöppna skogsbetet där fortfarande Ringamålakon går och betar.
Det är väldigt värt att besöka de här ställena. Nu vill jag säga lite om en bok som håller på att produceras, och det är en bok som handlar om Ire, Loberget i Blekinge, om Äskhult som jag nämnde tidigare om, Gårdshult, i de två gårdarna i Småland, och sen i Skåne Hörjel, Östarp, Ballingstorp, Månses och Örnanäs. Och meningen är med den här boken att liksom uppmärksamma riktigt fina ställen där man kombinerar och tittar på det här med kultur och natur. Och vi vill att den här boken, som förhoppningsvis kommer ut snart, ska leda till att man besöker de här områdena, och kanske liksom, har man varit på ett av de här ställena, så vill man åka vidare och kan då få en, kan vi säga, större bild av sammanhangen. Här är då en bild från Äskhult i norra Halland med den bevarade byn med fyra gårdar i mitten på en drumlin med de gamla åkrarna och sen utmarker. Varför jag säger det här liksom med svedjebruket och med inägoodling och allting sånt, att det är så intressant, är att vi kan se på andra håll i Sverige och utomlands också att man kan göra ganska mycket av det. Och kopplingen till svedjebruk men andra som svedjade, alltså finnar på 1600-talet, det kan vi få om vi åker till Riitamäki i västligaste Värmland. Det var den sista egentligen av de här med finsk tradition som klarade sig med väldigt mycket byggnader och odling och ängsmarker. Idag är det ett naturreservat och ganska aktivt skött sådant med våffelstuga och allting. Och ja, det är också ganska kul att man kan inte köra bil dit egentligen. Man parkerar på en parkeringsplats och sen går man upp en stig nästan en kilometer. Man får gå uppåt ganska mycket, och så utbreder sig det här ganska fantastiska inägolandskapet vid Riitamäki. Vi skulle kunna få den svingen på det här också i Yre. Sen lite om de här skötselformerna. Vi kan ha hamlade träd, men vi kan också ha stubbskottsäng. Det är en sorts, kan vi säga, sätt att också få ängshö, men här satsar man mera på klenvirke som den andra produkten. Till höger i bilden är det från en av de här snokgårdarna, Hörjel, där en restaurerad, den enda kvarvarande stubbskottsängen som finns i Sverige ligger. Det andra är ett ställe som heter Linnebjer, och där har man inte restaurerat stubbskottsängen. Så det är en vacker lövskog med hassel och lindar, men det är inte den skötseln restaurerad där. I de här markerna spelar ju naturligtvis utmarkerna stor roll, och i Karlshamns kommun var det ju boken, tallen och granen, men också eken. Så det har funnits en ganska blandade skogar här. Och ibland kan man hitta en rest av de gamla träna som kanske har gett upphov till yngre generationer bok, som på den här bilden. Och den här utmarken, jag vill här framhålla Äskhult i Halland som en fantastisk förebild, där man har satsat mycket på att återfå, som man vet att den såg ut, Äskhults utmarker med öppna hedar men också väldigt öppen skog med skogsbet. Och här ser man till och med hjälmarna på skogsarbetarna som går här och håller på att fixa det hela. Lite av det här har vi också i Skåne vid Örnanäs med en gammal, kan vi säga, bondeskogsskötsel som man har gjort stora ansträngningar, inte minst från ägarnas sida här, att restaurera till. Det är alltså inte en urskog, utan det är en skött skog där man plockar ut de träd man behöver för hushållet och byggnadsreparation och sådana saker. Men också skogsbete. Här går också idag, roligt nog,
Inga båda kor och betar. Men man ska inte heller glömma att väldigt mycket av sådana här traditionella gårdar har byggt på madslotter, alltså man har slagit våtmarker. Och för det mesta idag i Sydsverige så är det björksly på sådana här. De är igenvuxna. Här är en nästan ihoprasad, men kanske man har försökt restaurera taket på den här ängsladan nära Emmaboda. Det är ganska nära Emmaboda. Men vi kan också se på andra håll i Sverige hur man gjort storsatsningar på att restaurera den här sortens våtmarksslotter. Bland de häftigaste ställena det är nog Vasikkovuoma som ligger i Norrbotten, inte långt från Pajala. Där man har ett system att reglera vattnet med översilning och sen få till stånd ett väldigt omfattande ängsbruk. Det höll ju på att försvinna, men med bra ansträngningar har det restaurerats. Och idag är höet härifrån väldigt populärt för renskötseln. Det är liksom inte för kan vi säga näringsrikt som vanlig jordbrukshö har idag från slåttervallar, utan det funkar bättre för renarna om de till exempel under svåra vintrar inte kan få tillräckligt med mat från lavar. I Karlshamns kommun, ja, jag ljög lite så att vi inte ska titta på nedre delen och på havet, men här är i alla fall Mörrumsåns delta vid Älleholm. Och det här har spelat stor roll för transporter ner längs den här ån, både i och vid sidan om. Och här nere vid Älleholm har det ju legat en av Blekinges äldre städer. Och nu ska vi bara se hur häftig Mörrumsån kan vara. Det här är från en vårhögvatten 2019 då i stort sett rekord slogs när det gäller vattenföring. Och de här åarna, de har ju alltså varit viktiga för transport, men inte minst också för, naturligtvis för laxfiske, annat fiske också. Idag är det ganska stort bekymmer med en vitaminbristsjukdom som har drabbat laxen, vilket också andra djur som lever i havet har drabbats av. Och här är det väldigt angeläget att mera forskning och åtgärder görs för att Mörrumsån, men också andra ställen som har lax, ska kunna leva vidare i den gamla fina traditionen. Men vi åker nu nedströms Mörrum och åker ovan Mörrumsån. Och då ser ni att här vid det här väldigt kraftiga högvattnet så står det alar långt ut i vattnet. Och vi kan på många ställen se hur det är formidabelt översvämmade, nästan stora alskogar på sina håll. En ganska ny företeelse, för att det där var jätteintressanta madslåttermarker tidigare. Den här översvämningarna av ån gav upphov till att det fördes på närsalter, och sen kunde man ha slåtter där som kunde vara väldigt viktigt för jordbruket. Så ibland kan man förstå lite varför de här dalarna också var väldigt viktiga ur ett, vad ska vi säga, försörjningssynpunkt också när det gällde hö. Och här vid utloppet så finns det ganska många intressanta saker att se, men här finns också en ganska sentida kulturhistorisk rest, nämligen en invallning. Och det har gjorts på många håll längs Blekingekusten. Man har vallat in områden som har legat precis, kanske till och med under havets nivå, ibland varit översvämmade av havet eller ån, och skapat ny jordbruksmark där. Vi tittar lite mer på Mörrumsån lite längre norrut vid Åkerholm. Och här ser man då hur, nu ska vi sätta fart på filmen också, hur Mörrumsån går fram i egentligen ett alskogslandskap. Hade vi varit här för 150 år sedan så hade vi sett vid översvämning närmast som om det hade sett ut som en öppen sjö, och vid lågvatten stora
slåttermadar. Så att här är en väldigt, kan vi säga, påtaglig förändring av landskapet när det har gått från slåttermad till alskog idag. Men den här alskogen fanns säkert tidigare innan liksom de här norra delarna längre norrut började koloniseras. Och då har man ju huggit ner alskogen och skapat slåtterytor där. Bitvis går ju Mörrumsån också i ganska djupt nedskuren ravin. Och vid den här ravinens kanter, där har man inte kunnat bedriva särskilt omfattande skogsbruk. Så det finns väldigt stora värden av djur och växter och svampar där. Mycket av det är naturreservat idag. Här ser vi lite gränsen för i landskapet var högsta kustlinjen slutar och det som har legat ovan högsta kustlinjen. Så att där det börjar torna upp sig och likna lite ett norrlandslandskap, där har det varit en, alltså som sagt, en ganska sentida kolonisation längs de här ådalarna. Och lite längre norrut så har vi de här bilderna från Härnäs. Där har vi det första riktigt stora blekingska vattenkraftverket som betydde mycket för trakten och runt omkring för elektrifiering. Och här är det liksom en damm som gör att man kan leda in vattnet till kraftverket som ligger längre ner. Vi ser också här de här alskogarna som egentligen är gamla slåtterängar. Eller ännu längre tillbaka var de säkert alskogar också. Och i landskapet markeras det här stället ju också naturligtvis av en stor kraftledning. Och vi är nu uppe i det här landskapet som ligger ovan högsta kustlinjen med en blandning av lövskog och granplantering. Och ni ser att ofta nära Mörrumsån så är det mera lövskog. Det här är alltså fotat på våren så man kan, det bruna är lövskog och det mörkgröna det är ju granplantering till stor del. I viss mån är här uppe rätt så spontan gran som har uppkommit i samband sen som rester av 1800-tals svedjebruk. Ja, jag har tidigare varit inne på det här med att ibland så ökar människorna. Ibland så händer det hiskeliga saker med pest eller vulkanutbrott som gör att klimatet blir så dåligt så att det på några år så växer det ingenting och folk svälter ihjäl. Den här dynamiken som vi börjar förstå nu, den kan också utspela sig i lite mindre skala. Nämligen så att det kan vara krig så det ödeläggs för en kort tid ett område. Det kan vara ekonomiskt obestånd, det kan vara arvstvister. Men det intressanta är att i det historiska landskapet så har åtminstone de marginella delarna, inte de som har varit allra bäst, gått ibland från att vara väldigt brukade som ängen till vänster sida sen via digerdöden till att vara helt igenvuxen naturskog. Och sen så har man vid bättre tillfällen sagt nej men här är ju inte omöjligt att odla. Till och med ser man att här är lite röjrösen och här kan vi väl också odla. Och så har man börjat odla där igen så det har svängt fram och tillbaka. Det där får sina konsekvenser också för hur man kan resonera om olika arter i ett landskap. Det finns de arter som koralltaggsvampen som är en naturskogsart som vill ha de här gamla träden, ruttnade träd, skog. Så finns det backsippan som vill ha det verkligen skötta, betade kulturlandskapet. Och så finns det landskap som håller på att växa igen och då trivs rönnen där till exempel. Så här har genom den här dynamiken i stor skala och liten skala ibland
så har det funnits miljöer för arter som har haft väldigt skilda krav på sin omgivning. Och det kan vara lite svårt att hantera faktiskt också i dagens naturvård. De har inte varit synkrona i landskapet de där. Ja, naturligtvis var de synkrona så skedde samtidigt över stora ytor. Kanske på 500-talet och vid digerdöden. Men annars kan det ha varierat så man har fått ett landskap som växt igen i vissa delar, hävdats i andra. Och det där får lite betydelse för hur vi måste resonera när vi ska vårda biologisk mångfald. För att man kan inte bara ha ordentlig hävd på vissa ytor och sen ha andra reservat där det bara får vara naturlig skogsutveckling. Utan vi måste faktiskt föra in det här med dynamiken. Alltså vi måste låta vissa hävdade landskap växa igen för en tid för att sen röja upp det. Och vi måste gå in i naturskogen och ibland avverka och sätta på skogsbete och kanske bränna för att få den här dynamiken. Det bara gör en annan slutsats också som kan vara väldigt viktig att säga. Det är att för att klara att få in de här dynamiska skedena så behövs det större ytor för natur- och kulturvård än vad vi kanske inbillar oss. Som sagt, torp. Här är ett av de få torp som står upp fortfarande ute på Sturke i Blekinge östra skärgård. I övrigt är södra delen av Sturke, vilket ligger långt från de här klassiska skogsbygderna, idag ett enda stort skogslandskap med massor med odlingsrester från en expansiv period. Och här har vi en befolkningskurva från Örnanäs i Nordostskåne som en Gunnar Almevik har gjort. Och den visar de mörka områdena. Det är alltså de besutta, de som har ägt jord, hur många de har varit från 1700-talet fram till idag. Och de gråa, det är de obesuttna. Det är så många drängar, backstugesittare, piger och så vidare som har bott i området. Och då ser ni vilken enorm dynamik det var under 1800-talet med uppodling, med massor av människor som skulle födas. Och idag är vi nere i bara två personer på den här gården. Som sköter den väldigt fint, det är som sagt kulturreservatet Örnanäs i Skåne. Det blev hedar bitvis under den här, vad ska vi säga, tuffaste perioden på 1800-talet. Så här är en bild från Skottland. Sådana berg finns det ju inte hos oss. Men så här har det säkert sett ut på många håll. Även i nordvästra Blekinge periodvis. Och en sak i de här sammanhangen som vi kanske när vi går ut i landskapet och tittar på det här från 1800-talet. Så ser vi stenmurar så säger man liksom, oj vad de byggde stenmurar, vad gamla de är. Då kan vi ta den här bilden från Almevik igen, Gunnar Almeviks avhandling, som visar för Örnanäs det gula är trägärdsgårdar och det blåa är stenmurar. Och då ser vi hur man, hur framförallt under 1800-talet, trägärdsgårdarna byts ut mot stengärdsgårdar. Och det var alltså en strävan man hade också från myndigheternas sida att säga att vi kan inte hålla på att slösa bort skogen på att bygga en massa trägärdsgårdar. Utan gör nu jobbet ordentligt, gör dem av sten. Många av de här gärdsgårdarna kan man tycka, hur kan det hålla ut ett djur? Eller in ett djur. Men ofta var de toppade med ris, alltså röjningsris. Så att de fungerade något bättre än vad vi kan tro idag. Och för att riktigt förstå nu till sist det här med dagens landskap som jag sa kan ge mat till 3000 personer om de lever på 1700-talsvis och 600 om de lever som vi gör idag. Så drar jag fram den här mannen som ni måste lära er. Justus von Liebig. Han var både den som delvis vetenskapligt förstod att växter inte äter mull utan tar upp oorganiskt närsalter, kväve, fosfor, kalium och sen massa kan vi säga mikronäringsämnen också. Och han utvecklade också sättet att göra konstgödsel, alltså att bryta
mineraler och omvandlade det till något som kunde användas till åkerodling. Och det har ju bara både varit på gott och ont, och mycket av den här konstgödseln har under lång tid rasat ut via vattendragen i havet och gett upphov till övergödning. Men vi kan inte neka till att väldigt stor del av den befolkningsökning som skett under 1800- och inte minst 1900-talet runt om i världen har med Justus von Liebigs uppfinning och utveckling av konstgödsel att göra. Så det här är en gubbe, lite på gott och ont, men vi hade nog inte levt många av oss om inte han hade gjort. En annan hade säkert hittat på det här 10, 15, 20 år senare, men det kan vara viktigt att känna till honom. Och vi som sagt har haft en avskogning och till sist också en beskogning på nytt. Och det här är väl det vanliga jag ser när jag flyger över en normal blekingsk skog. Hyggligt blandad skog med mycket, mycket barrträd och så en granplantering. En bild som dock inte är från Blekinge, men som ger lite av, ska vi säga, känslan av hur de äldre skogsbygdsgårdarna kunde se ut. Det är från Ballingstorp i Skåne med bevarad gård. Skånes hembygdsförbund äger och förvaltar det. Det har funnits två gårdar här, till och med kanske tre bitvis, för att en ligger utanför bild. Och där man har försökt restaurera landskapet. Och där ser man ju just det där att det är en gradient från det mera brukade ut mot det obrukade skogen. Men det var antagligen mycket mer öppet för 100 år sedan även i Ballingstorp. Tack ska ni ha för att ni har lyssnat på det här. Ha det så bra. Hej då!